Anton Karlsson, tack för att vi får stoppa dig och fråga lite hur det är med din körning och din maskin. Mm. Du jobbar för... Bröder Ekström kör jag åt. Och har ni många maskiner? Det är väl 3 skotare, 4 skördare, en markberedare och 2 lastbilar. Och vilket område? Är det i Hultsfreds kommun? Eller? Ja, Hultsfred, Vimby kommun, Nomnade. Ja, då är det stenigt. Ja, men det är nog lite stenig ja. Kanske. Det här traktorn är på just idag, är den typisk eller? Ja, det är mer stenigt än det normalt. Och du har en 15-10. Mm, så är det bra det. Hur gammal är den? Han är väl styrt 1,5 år. Du tar 3000 timmar? Mm, ungefär. Ja, och det är på Trelight 95 här bak. Mm. Har du några erfarenheter eller synpunkter på mannen här? Tycker de funkar förvånansvärt bra. Bra drag i dem och de bär också bra, för jag har varit i lite blötare partier med dem också och funkar kanon. Ja, det är ju vad vi kallar ett kombiband, det är ju både bärighet och grepp. Mm. Och jag tycker också att de är snälla mot vägen här också. Ja, men det tycker jag. Nu har det ju kommit en hel del regn och lite blötsnö och grejer, men det tycker jag klart så bra. Ja, mm. Du har breddning 25 mm ut här. Mm. Skyddar ju länkarna. Mm. Det är väl snart dags att brodda, eller? Det är nog snart dags inför vintern nu innan snön kommer. Ja. Så ska det nog görs. Ja, har du några andra synpunkter på erfarenheten av banden? Måste du sträcka dem mycket eller hur? Nej, det tycker jag inte. Och just för dragförmågans skull så de kan vara rätt så slakiga när man spänner dem. Och det är lika som kränger inte så lätt heller, så de funkar rätt så bra. Ja, det är ju en relativt kurvig form på dem, så att de ligger ju på bra. Mm. Anton, tack för att vi får stoppa dig. Tack så mycket. Tack så mycket själv.